Ja, hej och välkomna till Valpskotts fantastiska vlogg. Det var länge sedan jag gjorde en vlogg. Jag funderade lite på det. Jag gjorde en vlogg förut och den slängde jag. Förut, som var säkert för typ 3 veckor sedan eller någonting sånt. Jag hade någonting att förklara, men sen efter ett tag, jag bara, fan vilken jävla negativ vlogg jag gjorde. Jag ville göra roliga vloggar. Alldeles nyss så kollade jag igenom, som ni ser, vloggar, vad jag är inne på nu. Jag kollade igenom lite klipp, videosar som jag har gjort i 2011, 2012, gamla videos. Och kände att fan, jag har verkligen inte gjort en vlogg på länge och... Det är fan kul att jag vloggar. Men man ska inte göra vloggar för vloggarnas skull, utan man måste ju ha någonting att förmedla. Och vad jag har förmedlat den här gången är ju att jag håller på med omstrukturering av nätverket hemma. Det är, jag vet inte, typ, vågar jag röra den här? Ja, det gör jag. Titta, här är en ny enhet i mitt hem. Ni ser den där saken. Hoppas jag. Nu vart det fokus. Ja. Det där är en Netgear-router. Nej, jag tänkte säga. En NAS. NAS står för Network Access Storage, tror jag. Eller vänta. Ja, någonting i den stilen. Nu ska vi se om vi får ta det. Det här måste jag kolla. Vänta. Ja, det ser bra ut. NAS står för Network Access Storage, tror jag. Förut har jag lagat, nu kommer det bli lite technobabble det här, alltså förut har jag lagat all media och sånt, typ alla videos som jag spelar in och när jag redigerar dem, så har de legat på en annan dator. Nu kommer de lagras på den här på den där NASen. Ja, ska inte gå in mer i det så på den nivån, men typ det kommer underlätta i inspelning och redigering och allting, liksom så här att typ min hemkatalog kommer vara i den där. Medan min dator är där. Måste jag även berätta. Typ ni som följer mig på Twitter. Och på Facebook. Ni vet, jag har skrivit uppdateringar, statusar. Eller vad heter det? Jag har twittrat även. Ja, på Twitter heter det att man twittrar. Men på Facebook så har jag gjort Facebook-statusar. Att jag har beställt ny dator och grejer. Så... Och det var inte bara en ny dator jag beställde, utan jag beställde även den NASen. Grejen är att det här nya datorpaketet som jag har beställt, så processor och minnen fanns inte i lager. Så där, jag håller på och väntar. Typ, jag fick ett besked om processorn. Jag tror det var typ 24, 28 eller någonting. Kommer processorn komma? Ja, januari. Så att, då kommer jag få min nya dator och... Jag törs utlova om Friskman, min gamla vapendragare, inte sviker mig. Så vill jag utlova att vi kommer spela in en video när jag håller på att bygga upp den här datorn. Så att det har ni någonting att se fram emot. Så en annan grej som jag tänkt på när jag kollar på gamla videos. Typ efter 1000 prenumeranter så har jag inte lagt upp någon mer videos. Men, eller ja, jag tänkte säga, typ, i början så var det så här att när jag gjorde 100 videor, man bara, nu har äntligen kommit upp i 100 prenumeranter, liksom så här. Sen var det 200, liksom så här, det tog typ en månad, sen var jag upp i 200 kanske. Sen 300, så 400, 500, 600, det liksom bara drog upp, typ, jag tror det var mellan några tal, liksom så här, typ, det var någon vecka emellan liksom, så här, man bara, nu tog det en vecka så har jag gått upp 100 till liksom, så här. Och att komma på nya idéer och göra roliga inslag och sånt där är någonting som jag vill göra. Jag vill liksom ha annat utbud på min kanal än bara spelvideos. Därför jag har bland annat de här vloggen, vloggsarna eller vloggarna. Men jag vill ju kunna erbjuda annat material som inte är så här spelserie så här. Men i det tempo som typ jämna 100-tal så blir det för ofta och typ jag hade planerat någonting till min 2000-video, men vart är aldrig så liksom. Men jag funderar på att
istället för att känna mig stressad och att det inte blir någonting för att jag bara, nej fan, nej men så typ, bara känna av läget, bara, nu känner jag för att göra en video, så kommer jag förhoppningsvis i framtiden, jag kan inte lova någonting, men känna att, nej fan, alltså nu vill jag erbjuda någonting extra oavsett hur många prenumeranter jag har eller någonting sådär liksom, så att de, det kommer synka ur helt när det gäller nya typ special videos, alltså jag vill erbjuda speciellt material, men inte att det nödvändigtvis måste sammanfalla med att jag har kommit upp i ett nytt specifikt prenumeranterantal. Men jag är fortfarande lika tacksam för er att ni prenumererar på min kanal. Tillbaka till det här datorbygge-grejen. Som ni märker kommer det ta lite tid och typ, jag har fått en hel del grejer, jag har fått SSD-disk och jag har fått bladda bladda liksom, så att jag funderar på att göra en ominstallation, för nu har jag sumpa på den där datorn, eller den datorn är här nere faktiskt, men den visar skärmen där uppe, så har jag så mycket som, eller hade Windows på den datorn, och det är i Windows jag spelar in, i Fraps, för alla som, ja, det är en sån här fråga jag får hela tiden, typ vad använder du för program att spela in? Det är Fraps. Och typ, åh, kan du skicka det? Nej, jag skickar inte det. Det är gratis, tänkte jag säga. Men det är inte. Det finns en gratis version. Då kan man spela in 15 sekunder. Men jag har provisat. Det kostar runt 260 kronor. Beroende på dollarkursen så sjunker det och stiger. Men runt 260 kronor. Och det är värt varenda krona, kan jag säga. Ska man göra det här på heltid eller liksom syssla med spelinspelning och lägga ut videos på YouTube och typ, om man har sikte att bli en YouTube-partner eller någonting sånt, så då är det värt för en krona. Min dator som är här nere, den ska bytas ut. Det är min speldator. Den ska bli nya serverdator. Eller videoredigeringsdator och deltids Minecraft-server. Så här Minecraft för en dag. Som jag har gjort nu. Ja, senast julafton. Den kommer hotas upp rejält. Typ fyrfaldigt på flera olika plan. Men det kommer dröja innan jag får igång min typ spelmaskin på full fräs. Alltså den nya som jag beställt. På återseende. Hej.